Tja allihopa, det är Rapradio. Och nu säger jag att det har en tävling på G i Skövde. Mer med Street Race eller något, jag vet inte vad det ska kallas. Men ungefär så. Mer med det som letar upp 10 såna här. Det finns i Skövde. 10 såna här. 10 såna här. 10 såna här. Och musik är uppklistrade på typ mest stolpar. Många av dem. Och för att liksom, på något sätt kunna delta i den här tävlingen så måste du ha en enda typ app. Som heter typ dela min GPS-koordinater. Det går en ganska enkelt till. Du typ öppnar den med din GPS och skit. Och sen så, när du hittar de här grejerna så går du fram till den. Och där så kommer du typ så här, stå typ dela. Typ dela. Så delar du den. Och så typ får du välja mellan text eller typ e-mail. Gå in på e-mail och sen så skickar du till mikkel91@snabbla.com med din gmail så blablabla. Enkelt. Men däremot så när ni gjort det så ska ni längst ner ni ska typ skriva till i mejlet ska ni skriva till typ ditt namn. Så jag vet vem du är liksom. Det brukar ofta vara ganska så populärt. Typ ditt namn. Ja. Och sen när du vet att du hittat alla 10 så kan du skriva typ dit typ var du bor. Och ditt namn såklart. Så vet jag också vart jag ska kunna lämna t-shirten. Så det är först en till kvarn, kan man säga. Först en till kvarn, så det är bara typ en t-shirt. Men ja, typ vill ha en t-shirt så enkelt. Så typ springer runt och skyllt Skövde. Mappen kommer här. Woohoo! Så att, yeah. Den här mappen kommer även finnas på Facebook. Så att, och typ down below. Så det är typ det. Det är typ det. Så att man vill veta mer vart det är typ. Åh fan, är det så? Vart har jag inte varit? Så att det är typ bara det. Ganska enkelt. Ganska enkelt. Det är typ, ja, det är mitt i centrum i Skövde liksom. Det är inte svårt. Det är inte svårt. Det är fan inte svårt. Till min mamma kan ha gjort det. Så att så enkelt är det. Så jävla enkelt är det. Så det är bara lite upp sån här. Inte enkelt. Alltså jag inte gjorde det enkelt men enklare än sno godis från barn kan man säga. Plus du får lite motion sen men det skadar inte för ungdomarna för tiden. Ja, det var det. Det var det, typ. Jag tror det var allt. Ja, jag tror det var allt. Ja, jag tror det var allt. Så hörs jag allihopa igen. Så ut och leta och ha skud i höstvädret. Ha det gött. Ciao.